Quer escrever Harian? A menos B. Upoitel 2. Ele como é? A upoitel 2 menos 2AB. A dar med B upoitel 2. Så i A. Er det 5 som er A. Og I som er B. Så har vi 5 upoitel 2. Så tar vi 2 multiplicerar med A. Det er 5 multiplicerar med I. A dar med I upoitel 2. Så har vi 25. Så tar vi 10i, och där har vi i upphöjt till 2. B. Så har jag 1 minus i, parentes i kvadrat, så har vi 1 upphöjt till 2. Så tar vi 2 multiplicerar med a som är 1 och sen i. Och där har vi i upphöjt till 2. Så får vi 1, så tar vi 2i, och där har vi i upphöjt till 2. C. Då har vi 3i, så tar vi 2. Parentes i kvadrat, så har vi 3i, parentes då, upphöjt till 2. Så tar vi 2 och multiplicerar med a är 3i, multiplicerar med 2, som är b, och där har vi 2 upphöjt till 2. Så har vi 9i upphöjt till 2, så tar vi 4, nej, 12. 12i, och därmed 4.